Jag ska höra hur det lät igår när vi drog morgonens power joke. Temperaturen i Stockholm kommer att stiga upp till 19 grader idag. Just nu ligger den på 11 grader. Och det kommer att bli lite soligare allt eftersom dagen går. Din app för begagnade prylar i Stockholm. Ladda ner Spock i din mobil och sälj prylar du inte längre använder. På Spock kan du annonsera helt gratis, snabbt och enkelt på några sekunder. Spock, streetloppis i din mobil. Ladda ner appen gratis nu. Tänk att det gick så smidigt att sälja bilen på kvd.se. De tog hand om allt, tvättade och testade, skötte all kontakt med köparen och fixade pappersarbetet. Och pengarna direkt in på kontot. Undrar om alla andra vet hur enkelt det är. kvd.se. Begagnade bilar helt enkelt. Nu kör vi Cinderella Live med artister som Robin Bengtsson, Panetos, Oscar Sia och många fler. Räkna med kvällar skydda med grillar, musik och skön stämning. Häng med från 165 kronor. Läs mer om alla artister och boka på vikinglive.se. Upplev sommaren utan glasögon och linser. Globen Ögonklinik erbjuder just nu upp till 8000 kronor rabatt på ögonlaser när du bokar före sista maj. Vi bjuder även på en gratis förundersökning där du får besked om just du kan slippa glasögon och linser. Boka gratis förundersökning på Globen Ögonkliniks hemsida redan idag. Crescent presenterar elcykeleffekter. En aggressiv man på bussen, en chef som hotar med övertid, hjärtat snabbare, hårdare och så amorteringskravet, semesterresan, stresshormonet kortisol, pumpar. Förresten, vad är klockan? När skulle du hämta barnen? Eller var det verkligen din tur att hämta eller någon annan som... Hjärnans alarmsystem kör över dess bromssystem. Det är naturligt. Det händer flera gånger om dagen. Men om du alltid lever under hög stress, ja då går det snabbt utför. Det finns ett sätt att komma till rätta med denna stress. Testa elcykel. Läs mer om hur du kan bli friskare på crashen.se. Let's go! Det här är Power Morgon med Erik. Alldeles strax för Power Joke. My sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly. If
fit me, telling me love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie, my ear, the only words I wanna hear. Är du servad din bil hos oss? Ja, men you roll on. Du låna. För du? Made it to the front, it's about them time. There ain't no way, there ain't no papers in the way. House on the hill, ain't no neighbors in the way. Pick you up from the crib. Stop doing the things you do. Tre dörrars för endast 20,95 i månaden. Välkommen in till oss på upplevelsefabriken Bilia Group Mini så berättar vi mer. Provkör. En tur säger mer än 1000 ord. Bilia Group Mini, Segeltorp. Ska du ha en stor företagspresentation? Vår skärm är 65 kvadratmeter. Boka ditt möte idag på friendsarena.se. 106,7 rockklassiker Stockholm. Nu hjälper rockklassiker dig att göra din sommar ännu lite bättre. Så har du vunnit 2 biljetter till Guns N' Roses! Flera gånger om dagen delar vi ut biljetter till sommarens stora rockhändelse. Lyssna efter det aktuella kodordet och smsa till 72104 för din chans att... Rockklassikers rocksommar i samarbete med Hankook Tire och handelsboden.com, MC-kläder i butik och på nätet.